Nu blir det dags för potatis och purjolökssoppa. Potatis och purjolökssoppa. Otroligt gott, enkelt, snabbt. Man kan göra det på lite olika sätt. Jag har fast potatis här, 800 gram. En gul lök, purjolök, lite timjan, lagerblad och sen har jag en varm kycklingbuljong här. Så jag kommer börja med att skära ner potatisen. Och här kan man vara lite noggrann att det blir jämnstora bitar på potatisen. För jag kommer nämligen låta bitarna av potatisen vara kvar i soppan så att det blir lite att tugga på. Så man kan bara skära ner i såna här bitar ungefär. Så. Gryta på medelvärme. Lägger lite smör i den. Och det är viktigt nu att inte smöret får någon färg för att soppan ska vara så ljus som möjligt. Så att potatisen och sen lök och purjolök ska bara fräsa. Och sen slår jag på buljong och så får det koka tills det är klart. Då kan man lägga i potatisen. Och sen tar jag då en gul lök som jag skär ner i mindre bitar. Som ska koka med här också. Och eftersom jag inte ska mixa den här soppan utan jag kommer ha kvar bitarna i, så är det ju bra att tänka på att bitar av grönsaker då är ätvänliga med sked. Så lägger i löken. Så får det här mysa lite grann. Då kommer vi till purjolöken. Och som alltid då så får man ju dela den här och skölja noga. Jag gör så att jag tar den mellersta biten på purjolöken här. Kommer jag ha i på slutet. Så att man får lite lättkokt purjolök i som ger lite konsistens och en fin grön färg. Och det här är bara att skära ner och lägga i grytan. Och nu ska ju det här koka tills potatisen och löken är färdig. Det brukar ta ungefär en 20 minuter. Så jag har varm kycklingbuljong här nu. En liter. Den här har jag kokt själv. Tar ni en buljongtärning? Ja, lös upp den i den mängd vatten som det står på paketen då. Men det är bara att hälla i. Och sen kommer jag lägga i färsk timjan. Lägger jag på sidan där. Ett lagerblad. Och så kryddar jag med salt. Sen är det lock på, koka 20 minuter. Och den här purjolöken då strimlar jag upp lite fint så att jag kan lägga i den när de andra grönsakerna är klara tillsammans med grädden. För då ska det bara koka upp i 5 minuter, smakas av med salt, peppar och en liten droppe vinäger. Så där spar jag här så länge. Det doftar ju otroligt gott. Och nu har det kokat 20 minuter. Och det som avgör nu är det egentligen om grönsakerna är klara eller inte. Mm. Potatisen är klar. Löken också. Så det jag är i nu är 3 deciliter grädde i det här. Och den tunt skurna purjolöken. Och det gör att det blir lite annan textur i soppan. Och sen ska jag krydda då med lite peppar. Jag ska ha lite mera salt. Och några droppar vinäger i det här. Den där lilla vinägen gör en otrolig skillnad. Då får man fram fräschören
i hela soppan. Och sen ska det här koka ihop nu i 5 minuter. Sen är det dags att äta. Och det är klart man vill ha en knäckemacka med smör och ost till potatis- och purjolökssoppa. Så. Nu gör jag så här att jag lyfter ur då timjan och lagerblad. Det har gjort sitt. Sen är det viktigt då att smaka av soppan. Mm. Så otroligt gott med så få ingredienser, men det ger så otroligt mycket smak. Det som är viktigt när man smakar av en soppa är att man smakar mycket. Därför att misstaget många gör det är att man smakar av soppan så att det blir ungefär som en sås. Att det blir för kraftig smak. En soppa bör man ju smaka av en 4, 6, 8 matskedar så man verkligen känner hur det är att äta en hel portion. Den här soppan har jag lagat många gånger. Den här är perfekt. Vanligtvis så kanske man slätmixar den här och då kallas det för en vichyssoise på franska. Och den serverar man ju varm eller isad kall på vår och sommar. Jag kommer ha kvar bitarna i den här soppan nu för jag tycker att det blir en annan upplevelse när man äter det här. Men det man kan göra för att få lite konsistens i den det är att man tar då en stavmixer och så mixar man lite så att lite av grönsakerna slås sönder och reder och binder upp de andra grönsakerna. Då kan man bara stoppa ner den och så kör man. Och det där räcker. Wow. Lägger vi upp. Och sen har jag då någonting som är väldigt gott till det här. Det är ju då här lite kryddkrasse eller smörgåskrasse. Som man bara kan strö på så här. Ja. Potatis- och purjolökssoppa med lite bitar kvar i, knäckemacka med ost och smör. Herregud, vilken lunch! Andagsfullt. Det som är gott är att gul lök, purjolök, har fått koka med och ge must. Den finstrimlade purjolöken som jag la i när det var 5 minuter kvar, den ger ju lite krisp, fräschör och så kryddkrassen. Och så de här dropparna vinäger som verkligen gör stor skillnad. Som gör att den liksom är lite pigg i sin smak. Och så otroligt gott. Och så Och en sån här soppa kan man ju med fördel också göra mycket av och ha i kylen och värma upp. För den håller ju en vecka utan problem. Tack för att ni tittar och börja gärna prenumerera. Det är faktiskt helt gratis. Vi hörs och ses.